Det är måndag och vi inleder veckan tillsammans med Peter Lindvall på Cavalier. Kul att se dig igen, Peter. Det var ett tag sedan. Roligt att få vara med. Tack. Ska vi börja lite grann med era tankar kring den börsen vi har just nu? Det är ju lite berg- och dalbana över. Hur resonerar ni? För det känns ganska svårt ändå, tycker jag. Även om det är så tematiskt som alla säger. Ja, jag har minst sagt berg- och dalbana med den stora nedgången som var under förra året. Och så den här enorma uppgången då. Mm. Vi försöker ju inte att fundera så mycket på kort sikt egentligen hur börsen ska gå, utan vi har ju mer en långsiktig vy då. Men jag tycker en reflektion är ju ändå att samtidigt som jag tycker det finns väldigt många bolag som ser billiga ut, så är det en del som ser rätt dyra ut. Så att det är stora värderingsskillnader, kanske större än vad det brukar vara mellan olika sektorer. Och den är ju ganska intressant, för det har väl att göra då med det här. Jag upprepar alltid det ordet att det är så tematiskt, att börsen rör sig på något sätt i en riktning hela tiden och väljer en grej. Och, jag brukar ofta ställa frågan till förvaltaren, finns det överhuvudtaget billiga bolag där ute då? Om jag ska försöka agera lite handgörn här, va? Men jag vet att du skickade mig en tabell som visar på några av de innehaven ni har. Det är ganska diversifierad portfölj, tycker jag. Mot till exempel ESG som har haft extrema flöden in i den typen av aktier. Och det är ju, precis som du säger, slående. Ja. Hur resonerar ni där? Nej, men jag tycker att det finns många billiga bolag. Det tycker jag det alltid gör egentligen. Som handlas på värderingar mellan 10 och 15 gånger. Och sen är det ju del ESG-bolag som, alltså det är extremt höga värderingar liksom. Det är multipla på 40-50. Ett sånt kvalitetsbolag som vi har haft i portföljen tidigare i Systemair, som hade ju en svacka under, med de förvärv som man gjorde tidigare, men kom ju ur den, marginalförbättringar, och nu har det blivit ett ESG-bolag, känns det som, och fått en väldigt hög värdering då, så att den har ju det gått ur då. Och det känns ju som att det är ju väldigt flödesstyrt, framförallt pengarna in i ESG, kanske tech också för den delen, men känner du att med de här stora värderingsskillnaderna också, att vi har vissa delar av börsen där det faktiskt är en bubbla? Ja, ESG tycker jag att det känns som att det kan ju vara en bubbla i bolag. Sen kanske inte den bubblan behöver brista och förhoppningsvis då, utan mera kanske att det blir lite pyspunk eller att det ligger stilla ett tag då. För även om vi har väldigt, liksom tycker jag, höga värderingar även i fina stora bolag som Atlas och det kanske ändå går att motivera de värderingarna med det här ränteläget som vi har. Som det är extremt låga räntor. Okay. Men tolkar det rätt då som att i er portfölj nu, vi ska titta lite grann på den alldeles strax. Det är lite ESG-fokus. Jag tyckte kanske inte säga jättemycket tech heller. Nej, inte så mycket tech. Utan mera, vi har ju mer ett värderingsfokus. Det är det vi försöker hitta, det vi tycker känns liksom lågt värderad och där vi ser en uppsida på 3-5 års sikt då. Vi kan väl ta och titta lite grann på några av de största innehaven. Och då tänkte jag att vi börjar med den quality focus som är då lite mer fokuserad på sig som värderingar då till exempel. Och det är en ganska blandad lista. Kan man säga, när jag tittar, alltså, det har ju ändå varit en period då höga värderingar har blivit högre och så är vissa som har liksom inte kommit kapp trots låga värderingar, mycket på grund av flödet. Innebär det liksom att ni också har haft en förskjutning i er avkastning? Att ni har påverkats, jag ska inte säga negativt, men relativt sett sämre under den här extrema uppgångsfasen efter pandemin då det var så oerhört fokuserat på till exempel tech? Ja, precis. Där vi tappade ju mot tech tidigare, men nu har vi ändå haft, vi har haft en extremt bra avkastning i quality focus på ett år upp. Ja, det är helt 135%. Då har vi ju inte haft några techbolag i. Men det är klart, när man inte har tech och techor, då halkar vi ju efter. Liksom. Så är det ju. Men ska vi titta på ett par av bolagen? Och det ena, och det är lite kul, för det är inte bolag som man pratar om varje dag i placerad tv, kan jag väl erkänna. Loomis till exempel. Kontanthantering. Känns som de alltid haft lite skev. Alltså, framförallt svenska förvaltare har tittat lite skevt på det. Ja. För mig tror att pengar tar slut. Precis. Vilket det inte gör. Aktien har gått bra i år. Ja. Helt klart. Ja, men så, jag har ju också tänkt, Loomis noterades ju 2008. Och jag har ju liksom alltid tänkt, men det här är väl inget att investera i, kontanthantering.
det kommer ju dö ut, och det har ju nästan dött ut i Sverige. Själv, jag vet, jag känner ju inte igen mynten och sedlarna längre. Nej. Jag använder det så sällan. Men ser man från 2011, man tittar 10 år tillbaka, då har ju Loomis omsättning faktiskt gått från 11 miljarder till 19 miljarder. Då. Det är trots då att kontanthanteringen har ju gått ner. Då. I Sverige? I Sverige, precis. Men i världen så ökar ju eller kontanter. Men andelen elektroniska betalningar ökar ju. Men här finns det ju ändå en tillväxtmöjlighet för Loomis. Därför att banker och sånt som hanterar kontanter är inte lika intresserade av att göra det längre. Så att där går ju Loomis in och förvärvar och växer. Då. Och inom det med det de kallar med CIS, tror jag det heter, där man räknar kontanter och kollar att de är äkta. Där har man ganska höga marginaler. Okay. Så att det finns nog en bra tillväxtresa att göra även framöver för Loomis, tror vi. Om man tittar på kvartalssiffrorna för 2020 så känns det ju ändå som att de påverkades negativt av corona. Jag tror såväl omsättning som marginalen var väl ner. Hur ser du på det framöver? Är det här ett bolag som blir en vinnare på att vi öppnar upp? Jag misstänker ja, absolut, att restauranger och så vidare kommer. Det är det vi tror i alla fall. Men det första kvartalet här så är väl fortsatt att de lider av det här. Men vi har ju tron ändå att vi kommer återgå till det mera normalt successivt när vaccinerna slår igenom. Och då kommer ju förmodligen lönsamheten för Loomis återställas igen. Då. Okay. Och det är ju en aktie som fortfarande handlas under liksom pre-corona-nivåer. Okay. Medan den amerikanska konkurrenten har ju återhämtat sig bättre relativt sett då. Och de amerikanerna ligger ju lite längre fram i fasen än vi gör med vaccinering och så vidare. Så det kanske blir en bra spegelbild på då vad vi kan hamna i Europa med Loomis då. Mm. Om man tittar på New Wave då, det är ju fullständigt... Jag vet att den aktien går bra, men jag tog ut en kursgraf idag så blev jag ändå lite överraskad över hur fantastiskt bra den har gått. Och uppenbarligen så har de positionerat sig rätt vad gäller utbud och har inte påverkats nämnvärt av corona, snarare tvärtom om man ser på resultatet, har ju varit fantastiskt. Ja, de hade ju bra resultat men de påverkades ju mycket under pandemin där när de fick ju stänga flera lager, de fick ju inte ut en pryl i vissa regioner då. Men de har parerat det bra tycker jag. De har parerat det jättebra va? Och de hade ju 1,2 miljarder i positivt kassaflöde förra året. Det var ju likadant under 2008 där, att när de inte kan sälja så mycket, då drar de ner på inköpen så får de väldigt bra kassaflöden. Men det ser ut som att de kan tjäna kanske 7 kronor per aktie i år, och det är ju 10 gånger vinsten. Och då har de ändå vuxit med 10% årligen under en tid. Så att det känns som att det är liksom en väldigt låg värdering på bolaget, att det inte uppskattas av aktiemarknaden. Nej, det var det jag tänkte fråga. För det är en låg värdering om man ska tro på de vinstmultiplarna. Men det känns ändå som marknaden hela tiden är lite skeptiska. Ja, bolaget. Verkligen. Varför det tror du? Jag tror ett är det här med skuldsättningen. Att man tittar, att de har ju alltid en hög skuld. Men det är ju en del av affärsidén att man har stora lager. Och då har man en skuld för att finansiera lagerna. Och de här stora lagerna behöver man för att kunna leverera snabbt. Så att vill ni på placera och köpa 1000 jackor med tryck så ska de kunna leverera det på någon vecka eller två. Och då måste man ha stora lager. Men då har de också visat då att när det är dåliga tider då kan man ju sälja ur de här lagerna. Så det är ju väldigt låg modergrad. Så att jag tror att skuldsättningen är ett problem. Eller som aktiemarknaden ser som ett problem. Men det är inte så stort problem tycker vi. Och sen tror jag att det uppfattas nog som lite brokigt bolaget också kanske. Ja. Nej, men det är hotell och glas och det här fortfarande liksom. Men uppenbarligen så har de gjort det bra och nu har de ju fått en uppvärdering med råga. Men ändå är värderingen så pass låg och det har väl att göra med att vinstutvecklingen är fortfarande så stark. Och jag tänkte på en annan sak när jag reflekterar över din portfölj. Så är det mycket... Det vi har kallat under 2020 hemesteraktier. Jag ser Husqvarna, jag ser Dometic, jag tror ni har... Är det Bygghem eller Byggmax ni hade med? Byggmax. Och så har ni även lite Fenix. Om vi börjar med den frågan, är det så att ni tror starkt på den trenden misstänker att ni gör framöver också? Ja, jag tror att det kommer att ligga kvar. Jag tror att även om vi återgår till det normala så kanske det ändå har påverkat folk
Kanske att man uppskattar att vara mera hemma. Och sen så det här året ser väl ändå ut att kunna bli ett hemmaår också, tror jag. Mm. Sen kanske många som började bygga sin altan förra året, de blev inte färdiga heller. Nej, sign me up. Nej, men okej, så att den trenden känns stark. Och en av de aktierna som vi har pratat oerhört lite om, det är Phoenix Outdoor. Och jag är lite konfunderad över den aktien, för det känns ju som en supervinnare i det här klimatet. Nu var visserligen det senaste kvartalet såg lite tillväxt, men det har ju varit negativ tillväxt under året. Det har varit lite sämre marginalutveckling. Det är inte den här explosionen som man kanske har sett i andra bolag som gynnas av att vi är hemma. Vad tror du att det beror på och varför ska det vända nu? Vi har ju aktien för att de har ju en enormt fin historik liksom, med tvåsiffrig tillväxt under många, många år. Och aktien ser ju inte speciellt dyr ut. Jag tror den handlas på EV/EBIT 14 eller någonting sånt. Starka varumärken. Jag tror att det är viktigt att ha starka varumärken framöver. Och det har de ju verkligen varit duktiga. Då, så att, och på kort sikt har vi sett e-handeln nu. Jag tror de skrev i april. Alltså, e-handeln ökar med mellan 90-300% beroende på vilken marknad man tittar på. Och där känns det som att de var ganska sent ute, min spontana känsla. Att nu börjar man få betalt för det. Och att det kanske påverkar dem negativt förut. För ser man på kursutvecklingen historiskt har det inte varit någon överavkastning direkt. Nej. Men det är ett mindre innehav i portföljen. Så. Ja, det är ett mindre innehav. Men och det är ju ganska dålig likviditet i aktien också. Så det får man också tänka på när man ska investera. Men det är ett fint bolag. Det är ett riktigt kvalitetsbolag som man tittar på historien. Får se om de får upp siffrorna och hoppas på det. Jag tänkte vi avslutar med att titta lite grann på investmentbolagsfonden också. För det är inte heller så himla ofta vi pratar om investmentbolag. Och det är tre aktier som jag reagerade på som jag tänkte vi skulle prata om. Dels är det Ratos, om vi börjar där. För där känns det som de kom ju med nya finansiella mål tidigare i år. Man säger på något sätt att nu vill man öka tempot. Det känns som de också har gjort under året. Och vi har också sett att kurserna har rört på sig. Vad förväntar ni er av Ratos framöver? Alltså, vi gick in i Ratos under förra året här. Och Jonas Wiström, han gjorde ett fantastiskt jobb när han var på OF. Ja. Aktien gick 28 gånger och han gjorde 65 förvärv under den tiden. Då. Så att, jag tror att han kan vara... blir väldigt viktig för Ratos. Och efter den jobbiga period som Ratos har haft och nu när de har vänt liksom på portföljbolagen så ser vi framöver oss att de kommer göra en förvärvsresa. Och så sålde man ju Bisnode, jag tror man har 2 miljarder i nettokassa. Man har ju börjat att göra några tilläggsförvärv. Men jag tror att det finns mycket mer att vänta där. Samtidigt då som Ratos handlat på ganska låga multiplar, speciellt om man då jämför med de här liksom förvärvsbolagen Indutrade och Lifco. Så att vi köper hellre Ratos än de bolagen då. Så jag tror vi kommer se många förvärv, både organiskt och förvärvsdriven tillväxt då. Och jag tror också det är ganska lite institutionellt ägande i aktien. Det borde kunna vara en bra aktie i år. Ja, och den har gått bra. Men jag tyckte det var ganska tydliga signaler från bolaget att nu kommer det börja röra på sig lite mer. Att man på sätt har varit lite mer i någon konsolideringsfas och till de problemen man har haft tidigare. Att man har kommit ur det. Det är och Jonas sa när han tillträdde att det ska ta 3 år att vända bolagen. Och nu har det gått 3 år. Ja. Så det har ju stämt så här långt. Ska vi titta på ett par utländska innehav i fonden också. Det ena är Prosus som jag tror är, det är väl Napsters europeiska investmentbolag som investerar i uteslutande tech globalt sett, eller hur? Ja, precis. Noterat i Holland. Och det noterades ju var det förra året tror jag, i början eller slutet på 2019. Så att där får man ju en bra spridning i olika techbolag. Det är mycket så här food delivery, det är radannonser, alltså typ Blocket. Och sen så äger de ju Tencent också, det är stort innehav för dem. Så man får en väldigt bra spridning där. Och aktien handlas med rabatt mot substans. Och de gör återköp av egna aktier. Så att
Jag tycker det är spännande innehav. Bra exponering mot tech. Men ja, väldigt bra. De har ju påverkats lite grann av den så kallade techfrossan som alla andra. Men bra spridning mot den sektorn. Vi avslutar med hälsovård. Det blir väl någon form av hedge då, kanske lite defensivt. Och då är de här HBM Healthcare. De är schweiziska, va? Och, det är schweiziska bolag, ja. Har ganska bred hälsovårdsportfölj, både med forskning och bolag som har kommit långt. Så tanken med investmentbolagsfonden är att ha olika liksom, alltså riktigt bra investmentbolag så man får en bra riskspridning. Så det blir ju både liksom, aktiv förvaltning, men det är passiv förvaltning också eftersom de gör ju valen av de enskilda bolagen. Då. HBM Healthcare är inte jättestort, men de har haft en jättefin utveckling. Och de går ofta in i lite senare skeden om man säger så. Alltså när bolagen börjar få positiva kassaflöden. Ja. Och de behöver mera kapital för att växa, då går de in. De var väldigt aktiva förra året. Jag tror de var med om 5 IPOs. De gick in i 6 nya bolag och har haft en jättefin kursutveckling. Så att, det är ett spännande bolag. Och igen, det är precis som process, du får en bra exponering mot en sektor om man själv inte... För det kan ju vara lite svårt med båda de här sektorerna att ha koll på utvecklingen som går väldigt snabbt. Ja, verkligen, verkligen. Och de är 4% vardera i investmentbolagsfonden. Ja, jättespännande Peter att lyssna på det här. Får se hur det går. Jag föreslår att vi pratar igen här om ett par månader och sånt där. Ja, gärna det. Trevligt. Och önskar dig en riktigt trevlig vecka. Ja, detsamma. Ha det bra. Tack Jesper. Hej. Tack. Hej.